Hej och välkomna till Spelexperten testar, som idag testar musik i kubik. Spelet har tre stycken moment. Frågekort. Till exempel, vilken finländsk sångerska sjöng högt över havet? Sen finns det två moment med tärningar också. Det är 10 stycken tärningar. Alla har unika symboler på varje sida. Som man sen kopplar ihop till olika låtar eller texter. Nu kör vi. Åh, var det då nu? Ja, då har vi delat in oss i två stycken lag. Det blir Pierre och Billy och det blir jag och Andreas. Och den som är yngst börjar, va? Det är jag. Det blir Billy. Yes. Då börjar ni helt enkelt. 1, 2, 3, kör! Granen står grön och grann i stugan, grann i stugan. Jag såg mamma kyssa tomten. Ja. Ungdomar, inte så. Ja, då får du upp där. Ja. Och där var tiden ute. Ja. Två tärningar avklarade. Då får vi flytta två steg. Yes. Det var fart på den inledningen. Money for nothing. Money. Ja. Epiphany. One love. One... Nej, tessar i alla fall. One love. Ni kan få höra den sen. Ja. Ja. Vi ska roadtrip. Vi ska, fast det kanske inte blir. Det är en bil de sitter i där, men ja. Nej, vi får nog nöja oss med. White Christmas. Dreaming of a White Christmas. Ja. Halt, här får ingen passera. Är det en fågel? Free little birds. Bob Marley. Free little birds. Slut. Fan, det är du som tar. Ja. Då får vi gå fram tre. Var vi blå? Ja. Everybody in the house of love. Everybody in the house of love. The. It's the final countdown. Glad gubbe. Be happy. Come on, let's go get it on. Be happy. Det är Aqua, om du undrar. Ja, okej. Okay. Ja, ja. 1, som ett spett. 2, stå på tå. Ja, den har ju sjungit så. Eye of the tiger. Listen to it. Slut. Ja. Okej, vi kör. Ja. Purple rain, purple rain. Klara, färdiga, kör! Vilken Tina sjunger ledmotivet till filmen Golden? Vem låg på listorna med Ingen sommar utan reggae 2007? Markoolio. Vilken Py var textförfattat gruppen Nordman under deras... Vilken Jakob sjöng Vara vänner 89? Hellman. Vem fick sitt genombrott med Take Me to Church 2013? Take Me to Church... Det är någon lite modern... Slut. Ja, det spelade det var Hozier. Aha. Se på mig. Carried away by the moonlight shadow. Är det där? Ja. En lipan som har. Ja. Ja. I'm a big, big girl in a big, big world. I'm blue, abu-di-da-bu-da, abu-di-da-bu-da. Look into my eyes, can you see? Så ja!
så stilla här. Kiss, kiss, kiss when the sun don't shine, oh oh. If you wanna kiss, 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 then tonight is fine, oh oh. Tja la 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 la. I vilket land är det? Det är ett yndigt land, en nationalsång. Norge. Danmark. Vilket djur är det som gal i granens topp? Grisen. Vem hade en hit med In the Air Tonight? Phil Collins. Vi har ett vinnande lag. Oj. Yes. Då är det dags för betygssättning av musik i kubik. Andreas? 3. Svag 2. Svag 4, kör jag. 3. En stark sådan skulle jag nog vilja säga. Ja, anledningen till att mitt betyg inte varit så här superbra, det är dels för att jag är extremt dålig på musikspel, jag är inte jätteförtjust i det. Så att gillar man musikspel så tror jag absolut att det kan vara en 4 eller 5. Min 3 baseras på att musikspel är inte en favorit hos mig. Den positiva sidan av den var att en bra variation, man har timglaset som lite tidspress, du har frågor, du har tärningar som baseras som man får jobba på olika, lite olika sätt. Så att lättsamt men ändå lite utmanande. Gillar man musikspel så tror jag man verkligen kommer att gilla musik i kubik. Ja, jag baserar min 4 på att för det första så tycker jag ganska bra musikspel. Sen tänker jag mig att man kanske skulle kunna köra större lag på en fest till exempel. En av nackdelen då det är väl att tiden är lite kort. Men skulle man göra någon liten husregel och sätta lite längre tid och större lag så tror jag att det här skulle vara ett väldigt, väldigt roligt festspel. Sammanfatta. Det slutgiltiga betyget, när vi har vägt ihop allting här, så borde det bli en 3. Ja. Och som sagt, är man musikälskare så är det säkert en 4 eller 5.